Och det vi först ska prata nu om är att engagera med innehåll. Hur man ska utforma sitt innehåll. Och då har vi Maria Karlsson Bisterfeldt och Johanna Johansson från Spoon. En rejäl applåd. Vi ställer oss upp som vi gjorde innan. Upp med er så att de känner sig riktigt välkomna och engagerade. Härligt! Gött! Vi kör igång. Varsågoda. Ja. Härligt. Tack så mycket. Precis. Hej och välkomna på detta pass. Vad roligt att det är så himla många här. Och vi har ju suttit och lyssnat här också liksom, och så himla bra talare. Och det väcker ju verkligen, i alla fall när jag går på såna här grejer så får jag massa idéer på saker. Att ja, men det där borde vi göra och det där. Men det är ju lätt att det bara blir liksom, anteckningar och sen när man kommer tillbaka till jobbet så liksom rullar det på. Och lite vår ambition här är att kunna vara, liksom, bjuda på lite praktiska tips på faktiskt att om man blev inspirerad av vad Britt och Malin pratade om, att faktiskt kunna gå hem och komma på vad skulle vara den där briljanta idén för just vår verksamhet. Men först tänkte vi berätta lite mer om oss själva. Ja, det är jag som är Maria Karlsson Bisterfeldt. Jag jobbar som något som heter account director på contentbyrån Spoon. Där vi ju jobbar tillsammans med företag och organisationer för att hjälpa dem med deras kommunikation och att de ska nå sina målgrupper på allra bästa sätt. Jag har en bakgrund inom journalistiken och har jobbat som lokal reporter på Hallandsposten och jag har varit på Aftonbladet, Söndagsbilagan och jobbat på TT:s utrikesredaktion. Men nu är jag på Spoon sedan lite mer än 4 år tillbaka. Och jag heter som sagt Johanna och jobbar också på Spoon med våra digitala projekt och har egentligen en helt annan bakgrund. Är statsvetare i grunden som drömde om att bli journalist och som halkade lite in i den här rädda världen-branschen för att sen hamna mer här. Och precis som Maria så hjälper vi våra kunder att helt enkelt bli dels kommunicera på det bästa sätt men också att lite bli hjältar internt i sina organisationer. Att vara de faktiskt som bidrar till att göra bra grejer och att utveckla hela företaget. Och vi kommer lite mer in på det sen. Men vi tänkte kickstarta den här presentationen med att dela med oss av en insikt. Som ofta när vi säger det här till våra kunder eller liksom företag och organisationer vi träffar. Lite smattar för man tänker så här, aha, men vad ska vi prata om då? Och det är regel nummer 1. För det är ju så det är. Alltså om man bara ska prata om sitt företag och berätta om hur fantastiskt och bra och stor och framgångsrik man är så är det fan ingen som bryr sig. Oavsett om det är liksom ett företag eller en organisation eller så är det så. Och det är ju rätt tråkigt att inse, men det är bra att inse. Så istället för att ägna halva presentationen och prata om oss på Spoon och att vi jobbar där så skippar vi det. För det är ju inte så man skapar engagemang kring sitt varumärke, utan receptet handlar istället om att bygga en långsiktig relation där man bygger upp trovärdighet. Och just ett bra sätt att bygga trovärdighet är ju att lite faktiskt berätta varifrån kommer man, vad har man för erfarenheter med sig både i sitt eget liv och i sitt företagande. Och lite också vad man har för mission med det man gör helt enkelt. Så vi tänkte börja med också att dela med oss lite av våra personliga erfarenheter kring engagerande innehåll, men också lite vad vårt mission här idag är. Ja, och jag har ett väldigt så här, första tydligt minne av engagemang från min tid som lokalreporter i Halmstad på Hallandsposten. Och det var, jag skulle skriva en, detta är alltså väldigt många år sedan, jag skulle skriva en notis om ett nytt bostadsområde och att man där skulle riva ner ett gäng träd då för att kunna bygga de här nya husen. Och det började liksom som en notis på typ 100 tecken och man bara sa, ja det var ju rätt tråkigt att skriva den, men det gjorde man och så var det inte mycket mer med det, vidare till nästa grej. Men den här notisen då dagen efter när den kom i tidningen orsakade lite av en läsarstorm om man kan säga så. För att det blev jättemycket engagemang runt just de här träden som skulle huggas ner. Så det blev inte bara den notisen utan en hel nästan artikelserie om vad som skulle hända med det där området och träden som skulle huggas ner och varför och så. Och det slutade med att inte alla träden höggs ner heller utan att det blev faktiskt några träd som fick stå kvar i det här nybyggda området. Det är ett väldigt bra exempel tycker jag på engagemang och där man ser att det som berör är faktiskt det som ligger väldigt nära. Sen har jag ett annat exempel som är kanske lite mer, lite mindre så här fint om man säger, och det är när jag jobbade på Aftonbladet och min erfarenhet från de åren var verkligen att det som engagerade mest där, det var när vi skrev om sex, allra helst sexleksaker, alltså så här, testa sexleksaker, ansök här typ och var med. Eller när vi skrev om dieter, liksom nya dieten som kommer.
Och det tredje då var så här, kladdkakerecept. Och när det verkligen liksom blev, när det liksom blev, tog hus i helvete, om man får säga så, det var när vi hade en gång skrivit fel mått på ett kladdkakerecept, vilket liksom, alltså det blev, vi blev nedringda och nedmilade om liksom det här. Och det var inte så här, det var ju liksom inte heller ett litet fel, utan vi hade råkat liksom, det var rätt mycket fel kan man säga. Så det blev verkligen, ja, folk blev riktigt, riktigt arga och väldigt engagerade. Och det var ju jobbigt för oss, men det var ju riktigt mycket engagemang i alla fall. Men jag tror att Johanna, du kanske har något mer, något annat exempel här som du vill dra också? Nej, men mycket när vi, ja, när vi har jobbat med kunder just, som har märkt att det har verkligen varit de här små, ganska små grejer som har väckt engagemang, som ligger väldigt nära, nära hjärtat för användarna. Att liksom just hitta det där som kan vara allt ifrån en kladdkaka till hur man använder en, jag vet inte, en slow cooker på bästa sätt, som verkligen kan trigga igång ens följare och användare på bra sätt. Men hur hittar man då de här historierna som får just folk att klicka och dela, att kanske till och med att liksom ringa ner ens kundtjänst och till och med bli lite upprörda över liksom. Speciellt kanske när man inte har en uppsjö av sexleksaker eller små gulliga kattungar eller bara väldigt mycket pengar. Och tyvärr finns det ju kanske inget enkelt svar, för att det som funkar för någon kanske funkar jättebra för nästa person, men funkar inte alls liksom för den tredje personen. Och det vanliga misstaget är ju att man helt faktiskt inte riktigt vet vad man håller på med. Man kommunicerar kring saker som man kanske tror blir rätt, som man har sett brukar funka, utan att egentligen ha någon tydlig strategi för det. Men vår tanke nu med den här tiden vi har tillsammans är att dels dela med oss lite av vår syn på hur vi tycker att kommunikation ska fungera och vilken roll den ska ha på ett företag och en organisation. Men också bjuda på lite handgripliga tips på hur man just hittar och skapar engagerande innehåll. Inte bara att en gång till en härlig kampanj, för det, ja, kan faktiskt nästan vem som helst göra, men löpande under flera års tid fylla sina kanaler med engagerande innehåll. Och vi tänkte börja med en fråga. Vi vet att det finns ett så här jättebra digitalt verktyg som man kan ställa frågor med, men det är ju roligare att räcka upp handen. Så att vi tänkte slänga ut några frågor så får ni svara med att räcka upp handen. Hur många av er jobbar på ett företag eller organisation som nu eller inom de närmaste åren kommer behöva göra någon förändring? Ganska många. Hur många av er skulle säga att ni jobbar med produkt- eller tjänsteutveckling? Och hur många av er skulle säga att ni jobbar med kommunikation? Alla. Ja. Skönt. Vi är på rätt plats. Jag tänkte visa den här bilden till att börja med, ett fyrverkeri. Hos oss så brukar vi prata om reklamkampanjer och andra stora så här, kampanjer eller aktiviteter som man gör liksom en gång för ett fyrverkeri. Alltså någonting som ska liksom syfta till jättemycket engagemang och jättemycket uppmärksamhet för en sak under en kortare period. Och nu kan det vara så att jag svär lite kyrkan när jag säger det här, men nästan vem som helst kan göra det här. Med tillräckligt mycket pengar och tillräckligt mycket liksom knäppa idéer så kan nästan vilket företag eller organisation som helst fixa det här under en kort period. Men det som vi är intresserade av, som vi jobbar mycket med och som vi vill prata om idag, det är den långsiktiga relationen. Hur man bygger den. För det här skapar inga långsiktiga relationer. För att, håller du på med sånt här så är det mycket enkelt att din konsument eller din målgrupp eller din mottagare tittar på en annan kampanj eller en annan reklamgrej nästa vecka när du inte har pengar att göra någonting. Så istället så vill vi prata om det här långsiktiga arbetet och hur man gör det. Och då brukar vi visa den här bilden, lägereldsbilden, den är så här mysig. Men den som den symboliserar är just de här långvariga relationerna. Och för att kunna skapa dem så behöver man ha idéer och innehåll som går att samlas runt och prata om. Vi har ju jobbat ganska många år med liksom det klassiska tidningsmediet. Alltså att man skickar ut en tidning kanske till sina medlemmar eller till sina kunder för att skapa någon slags nära relation och prata om sitt budskap tillsammans med sin målgrupp. Och den här typen av relation behöver vi ju ha även idag. Fast tekniken och distributionen ser ju helt annorlunda ut. Det är väldigt lätt att skriva ett avtal med posten. Till ett avtal så vet man att ja, men de här 500 000 personerna får den här tidningen. Vi vet att vi når dem. Till att idag är det så här, ja, hur ska vi nå alla de här som vi vill prata med? Distributionskanalerna ser helt annorlunda ut idag. Men behovet ser fortfarande likadant ut. Samtalet behöver fortfarande finnas. Och det allra bästa är såklart när det blir en dialog.
Mycket av det här långsiktiga relationsbyggandet kan man samla under begreppet content marketing, som säkert många av er har talat om. Just eftersom det handlar om att skapa engagemang under en längre tid. Men lite tillbaka där på hur vi ser på kommunikation och vilken roll vi tycker att ni som kommunikatörer ska ha på era företag och organisationer. Och det bygger mycket på det här, att vi väljer varumärken så som vi väljer vänner helt enkelt. Och det är lite hemligheten varför just vissa varumärken lyckas att bygga de här relationerna. Och flera av talarna innan har ju också pratat om det här. Och det handlar ju om att helt enkelt lyssna på sina kunder. Att inte bara vara den där kompisen som bara pratar om sig själv, för det tröttnar man på ganska snabbt. Utan vara som sagt vännen som förstår ens utmaningar, som kommer med lite smarta tips och som finns med en där över tid. Och som inte byter botten helt enkelt. Och den digitala strategen Brian Solis har sagt så här. Att i framtidens företagande blir det viktigare med empati för konsumenternas situation. Företag som placerar målgruppen och vad de känner och tänker och gör i centrum för verksamheten kommer konkurrera ut företag som inte gör det. Och det handlar just om det här att förstå kommunikationens roll i företagets utveckling. Att om man lyckats skapa och hitta de här bra storiesarna, så väcker man det här engagemanget. Men framför allt så bjuder man in sina kunder och mottagare till en dialog där man får möjlighet att få just input. Att, vad är det ni tycker funkar bra med det vi gör? Vad skulle ni se? Vad är din utmaning? Vad är det vi kan göra för att bli, om man ska använda jämförelsen, en ännu bättre kompis helt enkelt? Och kunna hjälpa dig ännu bättre. Ja, men vad är då de här bra storiesarna? Det man kan säga, och som ju de som pratat tidigare om också har pratat om och nämnt på olika sätt, är ju att man vill ju skapa reaktioner och skapa känslor hos människor. Det är ju jättekul om de blir glad, och det är inte lika kul om de blir arg, men man i alla fall skapar en reaktion. För det värsta som kan hända är nämligen det här, att man får liksom att ens målgrupp är typ likgiltig för det som man vill prata med dem om. Det är ju, då kan man nästan lägga av, eller på sig. Men för att det är liksom mycket bättre att någon blir arg på en och liksom kommenterar och skriver irriterande saker än att de inte säger någonting alls. Och vi tänker att vi ska illustrera det som vi har pratat om lite nu genom två exempel. Och det är två stycken varumärken som vi jobbar med på Spon som jobbar väldigt mycket med storybuilding och storytelling, fast de har helt olika förutsättningar och olika mål med sin kommunikation. Och det var någon innan här som visade också en massa härliga selfiebilder från stranden, och det är lite sånt jobbar vi med, kan man säga. Vi jobbar nämligen med Ving. Det är ju ett företag som har ett väldigt enkelt budskap, kan man tycka. De vill ju sälja en härlig semesterresa, och vem vill inte åka på en härlig semesterresa till solen, särskilt vid den här årstiden. De säljer glädje och avslappning och härliga upplevelser. Alltså helt enkelt en känsla som alla vill åt på något sätt. Och det kan kännas då som en ganska enkel match att sälja den här storyn och prata om det här engagerande. Köp en resa, liksom upplev din dröm. Så. Men det som är svårt för Ving är att vara unika i det här budskapet. För som ni vet så är inte de enda som säljer resor. Det finns jättemånga bolag som säljer nästan exakt samma sak. Och det är ju till och med så att man som resenär kan liksom hamna på samma strand och samma hotell som någon som åkte med konkurrenten. Nästan exakt samma upplevelse, alltså nästan exakt samma resa. Så hur har då Ving valt att försöka bli unika? Jo, de har valt att fokusera på sina resenärer. De pratar inte så mycket om sig själva, utan de pratar med och genom sina resenärer. De låter dem berätta om sina upplevelser. De är jätteduktiga på det här, till exempel på Facebook, de uppmanar folk att berätta och dela och tagga liksom, för att liksom, kunna vinna resor och sådär. Så det är mycket, mycket av deras innehåll som är användargenererat. Och så jobbar de i nästan alla sina kanaler. De berättar även liksom i sitt inspirationsmagasin, så berättar de även om resenärernas upplevelser. Och de har till och med tagit det här maneret så långt att de kör en reklamfilm på det här sättet också, kan man säga. Där de låter liksom resenären berätta historien. Nu ska vi se om jag gör så här. Det är så. Jag visar den. Stop at all.
Ja, men hur gör man då om man inte har massa glada kunder som fotar sig själva med paraplydrinkar i solnedgången, utan man kanske är ett ganska tungt industriföretag som Sandvik Mining? Bara en snabb fråga, hur många är det som jobbar på ett mer B2B-företag här inne? Ja, några stycken. Och när man har den här typen av produkter som är ganska gråa och ganska trista. Fördelen kanske för Sandvik Mining om man jämför med Ving är att de har ju en ganska mycket mer betydligt snävare målgrupp. Så att de har lättare att kanske nå fram till målgruppen. De har ju inte lika många konkurrenter. Men däremot är deras utmaning just att hitta de här engagerade sammanhangen och formaten för att just trigga en ganska kräsen målgruppsintresse och drivkrafter. Så jag tänkte visa några exempel. Det var bland annat i samband med att de skulle lansera en ny borrstång. Det är den här pinnen som ni ser här. Så valde de att kommunicera om det här utifrån kundernas perspektiv. Det vill säga att istället för att själva stå och berätta om att åh, så fantastisk vår nya borrstång är, så åkte de ner till en av sina kunder i Sydafrika. Det var Sandvik-teamet tillsammans med en skribent och en filmare. Och helt enkelt fick kunden testa hur mycket effektivare blev arbetet med den här nya tekniken. Och kunden kunde sedan själv redogöra just för hur produkten faktiskt bidrog till att effektivisera verksamheten och minska downtiderna i produktionen. Så inte bara fick Sandvik ett snyggt innehåll, och här vill jag också verkligen trycka på liksom det här att ibland faktiskt unna sig att ta riktigt snygga bilder på sin verksamhet. Det kan man tjäna ganska mycket på. Men inte bara fick de ett snyggt innehåll där kunden berättade hur bra produkten var, men de också stärkte ju sin relation. De fick ju följa med den här kunden en dag i deras verksamhet och fick massa bra input kring hur arbetet ser ut. Och framförallt så visade de ju hela branschen att vi förstår era behov. Och nästa exempel också en sån typ av story där man besökte, som liksom sätter verksamheten i lite större perspektiv. Och det här är en bild från världens största zinkgruva i nordvästra Indien. På senaste tiden har efterfrågan på zink ökat kraftigt, vilket har gjort att det här bolaget har haft ett stort behov av att effektivisera och expandera sin verksamhet. Men det gör man inte helt enkelt, för gruvverksamhet är ganska, som ni hör, ganska komplicerade saker. Och det har varit viktigt för dem att just välja en partner som förstår deras behov och som förstår också hur man gör det här på bästa sätt. Och igen kunde kunden berätta om hur mycket effektivare de hade blivit med hjälp av Sandviks lösning. Och nej, de flesta som sitter här inne kanske inte riktigt går igång på, speciellt inte när liksom man sen kan rada upp massa siffror på exakt hur mycket effektivare de har blivit på olika sätt. Men det viktiga här är att igen knyter man an till målgruppens utmaningar. Man visar att vi förstår, och vi förstår också vilken roll och hur påverkade de här företagen faktiskt blir med vad som händer i världsekonomin och deras behov av att just ha en partner som förstår de här utmaningarna igen. Så det som vi ser då som de två tydligaste utmaningarna här är alltså att nå ut med den här bra och relevanta storyn som sedan målgruppen ska minnas då vem det är som har sagt och gjort, alltså vem som ligger bakom. Det är väldigt viktigt att avsändaren då är tydlig. Och det där är ju inte enkelt för någon, oavsett om man jobbar med solresor eller med borrar. Men vi tänker ändå att vi ska försöka ge er fem tips på vägen som vi hoppas att ni kan applicera i, oavsett vilken verksamhet som ni kommer ifrån och är aktiva i. Så ta gärna med det här hem nu med alla bra idéer ni har fått och liksom använd det här lite som metod för att faktiskt göra någonting, skapa massa bra idéer och saker. Ja, och vi har tagit fram fem tips på vägen som vi tänker att vi ska dela med er nu. Och det första handlar just om, men det är egentligen fel att säga tips, för tillbaka till det vi sa från början att många företag vet ju faktiskt inte riktigt vad det är de håller på med. Och det här är en av de flera viktiga grejer med just att bestämma sig. Att bestämma sig, vad är det du vill med din kommunikation? Att utgå från din strategi och koppla den gärna också till företagets varför. Varför finns vi? Varför gör vi det vi gör? Och där är det viktigt också att komma ihåg att svaret är aldrig nej för att tjäna pengar, utan att hitta varför finns vi och varför erbjuder vi det vi gör. Och helt enkelt koppla kommunikationen till det. För då får man också fram intentionen. Andra delen handlar om att bestämma sig, vem är det vi ska nå? Och här igen, alla kan inte vara din målgrupp. Kanske inte ens alla i din redan begränsade målgrupp ska vara målgruppen för din kommunikation.
Och den tredje handlar ju om att bestämma dig för vad är det du vill att din målgrupp ska känna och göra. Och här också igen, vara lite hård. För att istället för att sitta så här, så vore det vore ju trevligt om någon som klickade sig vidare till vår webbsida istället. Att om man vågar utmana sig själv här och vågar sätta faktiskt konkreta mål, så kommer det också utmana en när vi sen går in på lite andra delar när det gäller att just komma med de kreativa lösningarna. För när det blir för luddigt så tenderar också faktiskt lösningen att bli ganska luddig. Och nummer två är den som vi var inne på redan lite i början. Det är att lära känna sin målgrupp. För först när man gör det och vet vilka de är, var de befinner sig och så, det är då först man kan veta vad de faktiskt har behov av. Så de här fyra punkterna är ju liksom klockrena att ha med sig och alltid tänka på när man ska undersöka sin målgrupp. Var finns de någonstans? Vad är de intresserade av? När och hur vill de bli kommunicerade med, så att säga, från oss? Tider på dygnet, var befinner de sig? Alltså det finns ju jättemycket olika saker att ta in där i aspekt. Men den viktigaste av alla är kanske då den sista. Och vilka behov har de då av oss och det vi kan ge dem? Har de behov av oss överhuvudtaget? Om de inte har det så ska vi ju inte prata med dem såklart. Men det är ju det allra, allra viktigaste. Och då så brukar vi prata om någonting som vi kallar för sweet spot. Jag vet inte, det är kanske något som man säger på massa andra ställen också. Jag vet inte. Men det är liksom beskrivningen av de här behoven. Alltså vilka behov har vår målgrupp? Vad är deras pain spot? För att om vi kan hitta deras pain spot och vi vet vår egen sweet spot, då kan vi liksom lösa deras behov och hjälpa dem med deras behov. Att liksom se deras situation, se vilken kontext de befinner sig i och se vilka behov de har och matcha det med det som vi kan erbjuda. Det tredje tipset handlar om insikter om värld. Och det är ofta det som jag tror ni flesta känner igen, att man inte riktigt alltid hinner med att göra. Men det handlar väldigt enkelt om att helt enkelt ha koll lite på vad som är inne just nu. Vad är det målgrupperna? Vad hänger de? Vad gör de? Vad gillar de? Och här är egentligen det bästa tipset för att få de här insikterna är väldigt enkelt. Häng med din målgrupp. Och nu med digitala kanaler så blir det ju enklare än någonsin. Och inte se sociala kanaler bara som ett ställe där du ska pumpa ut budskap. Utan kolla, vad är det? Har ni Instagram? Det finns en liten flik där man kan se vad är det de som ni följer också gillar och likar och tittar på. Häng där och kolla vad är det de går igång på. För att få de här insikterna. För att det är ofta det som sagt man väljer att inte lägga tid på, men det är en väldigt viktig del för att kunna vara riktigt innovativ i sina lösningar. Och när man har gjort alla de här tre stegen, då börjar ju liksom det roliga kanske, eller jag vet inte om man kan kalla det så. Men det är ju liksom att ta fram idéerna och innehållet. Och då måste man börja i rätt ände. Och en snubbe som visste det var han här, Albert. Han sa att om han hade en timme i reda världen så skulle han spendera 55 minuter av dem på att definiera sitt problem. Alltså ställa frågan. Och sen skulle han ta 5 minuter på att lösa problemet. Och det tror vi är väldigt, väldigt viktigt. För att om man ställer fel fråga så här, då kommer man ju såklart få fel svar. Det låter väldigt logiskt, men det är lite lättare sagt än gjort att hitta rätt frågor. Men man kan jobba med det. Och det som bidrar till att man ställer rätt frågor, det är de här tre punkterna som vi har nämnt innan. Alltså målgruppen och insikten om sin omvärld och så. Vi tänkte bara ta ett snabbt exempel. Jag vet att tiden rinner ifrån oss. Men och det är ett ganska gammalt exempel, men det är väldigt bra. London Street Museum, de har bilder på hur det såg ut i gamla London. Och det är deras utställning, det har de i sin utställning. De ställde sig den här frågan, för de tyckte de hade lite publik, alltså lite folk som kom. De ställde frågan, hur skapar vi hype och attraherar folk till vårt museum, till vår utställning? Men då är frågan så här, är det verkligen rätt fråga att ställa sig om man inte har så mycket besökare? Liksom? Ja, det kanske är det. Eller så är det inte det. De funderade några varv till på det. Och bollade sin frågeformulering lite grann och så. Tittade på sin målgrupp, tittade på omvärlden. Vilken teknik använder folk? Var befinner sig folk? Och så där. Och då insåg de att frågan är nog felställd. Det här kanske är vår fråga. Hur skulle vi kunna flytta vårt content till staden? Ut i staden istället. Med hjälp av den nya tekniken som finns. Och när de hade ställt den frågan, då blev svaret helt annorlunda. Så det som de tog fram, det var en app som man kan använda sig av när man är ute på stan. Så kan man se liksom hur det såg ut på just den platsen i din telefon för jättelänge sedan. Istället för att liksom få in folk till sig så gick de ut till folk. Och det är liksom ett exempel på hur man kan jobba med det där att liksom utveckla sina frågor. När man har gjort det och liksom har ställt sig rätta frågan, då handlar det om att hitta så mycket jäkla idéer som man bara kan.
Liksom ös ur, gå utanför boxen så mycket du vill. Var galen och crazy, sätt inga gränser i början. Det kan du göra sen. Först handlar det om kvantitet och sen handlar det om kvalitet. Du kan förfina liksom längs vägen dina idéer och ditt innehåll. Och det viktiga där är just det att de första idéerna som man kommer på är oftast inte de bästa. Nej. Sen är det dags att våga testa. Precis. Men vi började ju säga att det inte var så enkelt. Och fast du har gjort din hemläxa väldigt bra, du har kollat på din målgrupp och du har bestämt till vad du ska och så vidare, så är det egentligen bara genom att testa som du får effekt. Och vi har inspirerats av Coca-Cola som faktiskt var en av de första varumärkena att ha just en strategi för hela hur den här testningen ska gå till. Som de till och med kallar det Liquid Content Strategy. Som består av 70-20-10, och det är helt enkelt procentsatserna för hur du ska jobba med ditt innehåll. 70% av ditt innehåll ska vara basinnehållet där du har tydliga format och där du jobbar med det du vet funkar bra. Att göra. 20% handlar om att helt enkelt förfina och göra mer av det som du ser funkar bra av det du gör 70. Vi tar som exempel, du har gjort en jättebra guide kring hur du putsar fönstren som du märker liksom har fått egna ben och sprids. Då använder du 20% att fundera, men vad skulle vi kunna göra med? Fönsterputsning verkar ju vara grejen. Kan vi komplettera med en filmad instruktion kanske när en fönsterputsare putsar fönstret? Och de här sista 10% är de du avsätter för att faktiskt våga experimentera. Att våga använda de här fokusfrågorna för att ställa sig frågan, skulle vi som är ett fönsterputsföretag kunna göra någonting kring mat? Ska vi testa att vi låter liksom vår fönsterputsare Maria bjuda på sina bästa snacks liksom, när man putsar fönstren? Och så visar det sig att ja, men det blev ju en succé. Då gör vi att Marias fredagstips blir en del av vårt 70-resultat. Och helt enkelt testa sig fram. Men hur ska man då veta att det ger effekt? Det har ju varit lite så här diskussioner. Vad är det som gäller? Är engagemang det enda? Eller hur ska man tänka? Och vi är väl lite inne lite på samma spår som tidigare talare. Att, ja, men spridning och gillande är jätteviktigt. Men man måste ha satt sitt slutmål. Vad är det för faktiskt effekt man i slutändan vill nå? Och då kan absolut spridning och gillande och effekt, engagemang vara en del på vägen. Ja. Slutligen, bara. Det viktiga som vi vill att ni får med är att göra det här med innehållsskapande till en del av er verksamhet. Och det där igen, och därför vi pratar om er roll som kommunikatörer. Inte bara liksom att kommunicera ut ett budskap, utan också faktiskt vara de som tar hem ett budskap. Och att det ska inte vara något ångestladdat och krystat som man ska kämpa med, utan det ska kännas... Det ska kännas naturligt på ett sätt. För att ofta blir det så här jobbigt när man har det här inifrån och utperspektivet. Utan se till att jobba med de här punkterna som vi pratar om och förankra det internt. Så att hela företaget kan dra nytta av de möjligheterna ni har att nå ut och ha en bra dialog med era kunder. För i slutändan om ni lyckas så kommer det här bli resultatet. Det vill säga att storytelling blir en naturlig del i er varumärke. Och det bidrar också till att ni kan utveckla er verksamhet. Och ni kommer bygga en långsiktig relation med era kunder. Det var allt för oss. Vi vill bara skicka ut en liten, ska man säga, förfrågan om det sitter några digitala härliga människor här som vill byta jobb och som känner att ska man ni låter som ett trevligt gäng. Precis, kom fram till oss. Vi är kvar här efter Johans dragning och vi finns på Twitter och vi finns lite överallt. Tack! Bara att ställa frågor. Tack. Och då kör vi vår engagerande applåd där vi ställer oss upp. Härligt, så vi kommer igång och blir ännu mer